Skolorna här. Toel och Loke. Vi är på Borås djurpark och de har solpaneler och solvärme. Alltså det är öppet där. Vi tittar. Där har vi solpaneler och solvärme. Och de har en panel som visar temperatur. Solvärme. Det verkar vara monokristallina. Månadsöversikt. Årsöversikt. Sådär. Hittade du snö, Loke? Det är en giraff. Kolla på jättestora tungan hon har. Osanningen får komma ut lite. Den kliar sig på stenen. Genor. De har sin vinterpäls på sig. Gena. Gena. Gena är det. Ja.